Trots att matchen är slut så fortsätter du ge taktiska direktiv till spelarna. Ditt jobb slutar aldrig. Nej, lite så är det ju. Jag pratade med Claesson lite grann om just den situationen när de gjorde sitt mål. Men jag tyckte han var riktigt bra i övrigt. Så han, att han inte gräver ner sig för mycket. Och sen lite så där var hur man kanske bör tänka i det där läget. Men det är en så läroprocess. Och det visar väl också att vi är ett ungt lag som fortfarande har saker att lära oss. Och det passar ganska bra när man vinner. Så är det lättare att ta den där informationen. Så ja, så är det. Vad du säger om matchen övrigt? Ja, men bra tycker jag. Jag tycker framförallt kampmoralen och intensiteten var jäkligt bra från grabbarna idag. Och vi möter ett bra Timrå, absolut. Men jag tycker stora delar av matchen kontrollerar vi och spelar i deras zon också mycket. Speciellt i andra perioden. Så stor uppryckning från spelarna, så de ska ha all cred för det. Det kändes som ett annat lugn i laget också ute på isen. Ja, men lite grann. Men jag tycker också att det kommer av att vi kliver in i situationen, att vi åker med skridskor. Vi sätter inte varann i så svåra lägen, utan när folk åker ordentligt och kliver in i situationen så blir det lättare för folk bakom och ta beslut, och man får lite lättare situationer att hantera. Så det var en stor skillnad tycker jag, och det blev mycket bättre idag. Du nämnde andra perioden där. Kan det ha varit den bästa den här säsongen? Ja, den var bra i alla fall. Jag tycker så här har vi spelat ganska mycket på bortaplan faktiskt. Jag tycker Tingsryd också var snarligt andra period där också. Skulle kanske fått lite mer utdelning idag också tycker jag. Men som sagt, arbetsmoralen och kampviljan på Hovet här var den bästa på länge tycker jag. Och vi har visat det på bortaplan, så det var kul att kunna visa hemmapubliken där också. Ett orosmoment var ju Simon Färnholm som fick utgå i början av första perioden. Vad är statusen där? Statusen är att han ska till läkaren nu, och jag vet faktiskt inte mer än så, utan han är väl inte tillgänglig för träning imorgon, och sen får vi se till på fredag hur det ser ut. Du nämnde där ett par fina prestationer som laget har stått för på sistone i alla fall. Men vi pendlar lite fram och tillbaka. När hittar vi spelet och ser fullt ut? Ja, men jag tycker sen förra måndagen där inför Tingsrydsmatchen så hände det något lite grann, att vi började jobba lite intensivare och kampa lite mer tycker jag, så där, slå dit lite mer puckar i mittzon. Så det känns som vi har något bra på gång, det sa jag innan den här matchen med, så jag tror att vi kommer tugga på här nu hoppas jag, och spela bra. Och Södertälje var väl en liten plump, även om två sista perioderna kanske inte var katastrof där, så det känns som vi har något bra på gång tycker jag.